Okej, det här är min första vlogg jag gör med min nya Nexus 6P. Jag spelar in den här videon med den nya Android-telefonen, ny för mig alltså. Och jag använder också min mikrofon Shure Motive MV5 med Nexus 6P. Och den ser ut så här. Och jag måste säga att ljudkvaliteten som blir inspelad med den här mikrofonen på Nexus 6P är inte lika bra som den var när jag använde den med min iPhone 6S Plus. Jag gjorde en video igår med Nexus 6P och den här mikrofonen och jag märkte att det var mycket mer brus i inspelningen än vad det blir med på iPhone 6S Plus. På iPhone 6S Plus blir det inget brus överhuvudtaget. Så därför tycker jag det är lite konstigt att det blir det när jag spelar in videos med Nexus 6P ihop med den här mikrofonen. Men det kanske beror på sladden som går mellan Nexus 6P och mikrofonen. Det här är ju en digital mikrofon så att jag använder en USB Type-C kabel från Nexus 6P till den här mikrofonen som då har micro USB. Så kanske det beror på den kabeln, jag vet inte. Eller så här att DAC-omvandlaren på en iPhone 6S Plus är bättre eller något, jag vet inte. Men det blir inte lika bra när jag spelar in på Nexus 6P. Jag använder också Cyberlink Power Director för att videoredigera mina videos nu på Android-telefonen. Och jag måste säga att Cyberlink Power Director är en riktigt bra videoredigeringsprogram för Android. Det är faktiskt lika bra som iMovie för iOS-devices. iOS-enheter. Så jag tycker faktiskt Cyberlink Power Director har alla de funktioner, alla de finesser jag behöver för att göra videos på Android. Den är faktiskt jättebra. Det finns bara ett enda minus med Cyberlink Power Director som jag har hittat hittills. Alltså jag är väldigt ny fortfarande, det här är bara andra videon jag gör. Men det är att den är inte kompatibel med videofiler från mina iOS-prylar. Så spelar in en video på min iPhone eller iPad så är inte den kompatibel. Så jag kan, om jag för över de filerna till min Nexus-telefon så kan inte Cyberlink Power Director öppna dem. Och det tycker jag är ett jättestort minus för mig för att jag har ju fortfarande mina iPhones. Jag kommer att använda mina iPhones och iPad och allt det där fortfarande för att spela in videoklipp som jag då skulle vilja redigera i Cyberlink Power Director i framtiden. Men vi får se hur jag löser det. Det får väl bli så att jag spelar bara in videos på Nexus 6P och ingenting annat, men det är lite synd. Så vi får se. Men okej, det var en liten snabb uppdatering för er att jag nu använder min nya Nexus 6P Android-telefon för att göra mina YouTube-videos med. Jag gör allting från inspelning till publicering direkt på Nexus 6P. Och jag riktigt älskar att vara en mobil vloggare, en mobil YouTuber. Jag älskar att använda bara mobila enheter för att göra videos. Jag tycker det är läckert. Okej, hej då!